sjunga opera är roligt för att man tränar sin röst väldigt mycket. Och som en person som mig är det jättebra för att jag älskar att sjunga. Så det känns jättebra att opera hjälper oss alltså i vår skola bara. Varje torsdag tillsammans med Affi här och vi jobbar med musiken successivt via olika övningar och lekar. Närmar vi oss den här operan liksom från olika håll så här. Och vi går framåt tycker jag. Perfekt. Det står ett pappret så ni förstår nu vad det där var. Kan vi byta på? I Elensborgsskolan så är det redan flera som jag ska bli sångerska och jag vill hålla på med musik och det väcker så mycket känslor och önskningar och längtan. Och jag tror att det är nödvändigt att man kommer in och finns som en livskraft hos alla.